Nu ska vi se hur han hoppar här då. Vi gör så här test. Så, och så sticker han. Se, han har bra skutt i sig, vet du. Han drar iväg. Han hittar grejerna. Jaha. En liten skrutt bakom just nu. Hur gick det? Ja, du har den så fint. Jajamän, bra. Ja, bra. Då byter vi då. Varsågod. Och tack. Jag kastar den en gång till då. Ska vi se då. Vi drar nästan tillbaka på samma väg. Är du med? Nej, vänta lite. Vänta lite. Vänta. Ja, nu kan du dra iväg. Ja, tack. Ja, jag vet inte. Rätt riktning, men... Det är lite för långt bort. Ja, du var duktig du var. Jajamän. Det är bra markerat. Ja, du är så duktig. Ja, det är du. Så.